Varmt välkommen till Information Talks by Sigma Technology. Vad är nu det, tänker säkert ni? Ja, vi på Sigma Technology Information drar igång en serie av program som vi kallar för Information Talks by Sigma Technology. Vi gör korta förinspelade program i talkshow-stil med 2 experter, en intern och en extern. Och även frågor ifrån er. Idag är vi i Göteborg, men under kommande program kan vi också vara på andra kontor och orter runt om i Sverige. Och programmen kommer vi att publicera på våra digitala kanaler framöver. Varför gör vi det här nu då, och vad är syftet och målgruppen? Ja, vi vill lyfta intressanta ämnen och ha en dialog med och mellan olika experter i branschen. Dels för att utveckla oss själva, men också för att utveckla branschen vidare. Vår målgrupp, det är alla som är intresserade av teknik och produktinformation. Vilka är vi och vilka kommer vi bjuda in? Ja, Sigma Technology är ett globalt ledande bolag inom teknik och produktinformation. Och jag som står här, jag heter Andrea Egerdal och jag är avdelningschef här i Göteborg. Jag har jobbat inom branschen ungefär 20 år som teknisk skribent och koordinator och projektledare. Och vi kommer som sagt att bjuda in experter ifrån Sigma och ifrån kollegor i branschen för att prata om intressanta ämnen. Och vilka kan då dessa ämnen vara i våra kommande program? Ja, vi har några exempel som vi har tänkt ut redan idag. Till exempel, hur är det att jobba med teknikinformation? Vilka roller finns nu och vilka roller kommer att behövas framöver? Vad behöver användarna för innehåll, content? Vad är informationsarkitektur och hur jobbar man med det? Vad är API-dokumentation? Vad innebär det att jobba med UX, UI-writing? Hur skriver vi information för till exempel Medtech? Har informationen behövt ändras så här i pandemitider? Hur ser framtiden ut för branschen? Ja, många frågor har vi som sagt redan idag, men vi vill jättegärna höra vad ni tycker att vi ska prata om. Så skicka in din fråga till oss här på e-postadress informationtalks@sigmatechnology.se. Då kommer vi till dagens ämne och dagens experter, och det är apropå framtidsspaning. Och vi kommer att prata om evolutionen av produktinformation. Och med oss idag så har vi Johan Tornadsson och Liselott Chafi. Välkomna! Då börjar jag med Liselott Chafi. Du är ju avdelningschef på Sigma Technology. Du är en dataingenjör som halkade in i yrkesrollen som teknisk skribent för ungefär 20 år sedan. Du har också då jobbat som uppdragsledare och också även startat kontor runt om i världen. Och Johan Tornadsson, du är VD för Sigma Technology Information och även styrelsemedlem i BOTI som är branschorganisationen för teknikinformation. Du har också en bakgrund som skribent, du har varit projektledare och enhetschef och du har dryga 20 år i branschen. Välkomna båda två. Tackar. Som sagt, dagens fråga är ju evolutionen av produktinformation. Och jag tänkte kanske att du, Lise, får börja berätta lite om vad du har för erfarenhet och tankar kring detta. Jag tycker det är väldigt intressant att titta på hur tekniken ändras beroende på vad vi vill ha. Och i och med att tekniken ändras så måste vi som beskriver tekniken också ändra hur vi gör det och vilka format och så. Och vi hade ju faktiskt ganska intressanta ämnen på BOTI detta året och även förra året när vi pratade lite om industri 4.0 och information 4.0. Jag ser ju, om man ska förklara det enkelt, så kan man titta på hur vi började. Vi hade 3G och vi började använda mobiltelefoner, smartphones, och vi började ladda ner videoklipp och det var mycket data som skulle ner. Då behövde vi 4G för att kunna hantera all den här datan. Nu när vi tittar framåt så
börjar vi ladda upp saker i nätet. Vi är plötsligt i Internet of Things. Alltså det är sakerna som börjar ladda upp data och till och med prata med varandra. Och det påverkar ju oss och vår roll. Det är jätteintressant. Precis. Har du något du vill tillägga till det? Både det vi har pratat om som sagt på Boti, men också... Ja, men det är ju verkligen så som Lise säger. Det är ju, teknikskiftena får ju en stor påverkan på den information som användarna behöver. Och sen skulle jag också vilja lägga till att ytterligare en komplexitet är ju nya typer av användare. Man pratar om generation X och Y och Z och allt vad det är. Det är användare som använder andra format än vad teknikinformation historiskt sett kanske har haft. Så att där har vi ytterligare en utmaning. Just det. Vad bra, då får jag tacka er så mycket för det. Och då har vi kommit till delen där vi tänkte svara på lite frågor ifrån er. Vi la ju upp information om det här programmet, om Information Talks på LinkedIn. Och vi har fått in lite frågor den vägen. Så jag tänkte att vi skulle kika på dem och jag ska låta er två svara på det. Och vi börjar med en filmfråga här som Jessica i Stockholm har skickat in. Hallå där, hej! Jag heter Jessica och jag har en fråga till er. Jag undrar, hur tror ni att produktinformationen kommer att förändras i och med 5G? Tack så mycket, hej hej! Ja, det hänger ju ihop med det här mobiltelefon-story. 4G räcker ju inte. Det var data ner, nu är det ju data upp och då behöver vi 5G. Och det är också så då att produkter kommer att prata med varandra också. Och det kommer också påverka oss. Vi börjar ju se det gör vi ju alla i våra roller och hos våra kunder. Så ser vi ju att vissa roller får vi har större behov av dem framöver. Till exempel API-skribenter. När det handlar om att man måste informera utvecklare så att de kan få produkterna att prata med varandra. Och vi utvecklar chatbots och det händer mycket. Så 5G är jag vet inte vad man ska kalla det. Det är en stor spelare i hela det här. Utan 5G kommer inte funka och tack vare 5G så händer det. Liksom. Det är jättekul. Jag tänker det är ju, alltså 5G är ju en mobilstandard och så vidare, men på något sätt så i hela samhället och för produktinformation också, så det blir nästan som ett begrepp för att förklara hela teknikskiftet som man står inför och all funktionalitet som den möjliggör då. Så att svaret är ju jättestort egentligen. Ja, det är det. Definitivt. Men ni ska få fler utmaningar, tänker jag. Vi har en fråga till här som har kommit in från Hasse i Göteborg. Hur förändras vårt behov av teknikinformation när vi inte bara ska använda en produkt utan också samspela med den, som till exempel med en automatiserad produkt? Ja, det är ju intressant, för man kan ju tänka sig då att produkten blir mer automatiserad. Då behöver användaren mindre information för att kunna hantera den. Och det är säkert så. För vi ser fler och fler sådana produkter i samhället där användaren kanske ska interagera med produkten, men man behöver kanske inte konfigurera den eller ställa in den på samma sätt. Men då blir det ju som så att då har man en automation, man har ett system, produkterna ska interagera med varandra, så någon måste sätta upp att de här produkterna fungerar ihop. Så kanske blir det ett litet skifte för vem vi behöver skriva informationen om produkten. Men är det inte så att vissa produkter blir svårare att använda? Och vi har ytterligare en fråga från Hasse gällande just det. Ibland så ställer ju utvecklingen nya krav på oss som användare när produkter utvecklas. Förr i tiden var det till exempel ganska enkelt att köpa en glödlampa. Det är det inte längre. Jag måste veta saker som att ljusstyrka och effekt inte är samma sak. Jag måste veta olika ljuskällors färgtemperatur. Jag måste veta vad enheter som candela, Kelvin, lux, lumen står för att kunna göra rätt val i butiken.
Vilka fler teknikområden finns det som vi som användare kommer att behöva veta mer om? Ja, det är nog svårt att veta. Jag tycker att Hasses exempel är väldigt bra. Vi sa ju tidigare här att produkter blir enklare, de automatiseras. Men samtidigt är det ju så att produkter förändras med teknikskiften. Så att saker som var naturligt för en produkt förr i tiden, det är inte samma enheter eller begrepp som vi använder idag. Så teknikinformatörer kommer ju ha en utmaning att kunna ta fram information som möter den målgruppen som är van att använda de gamla begreppen. Men också möter målgruppen som inte känner till de gamla begreppen. Så det vi kan säga är väl att man som teknikinformatör verkligen måste tänka till kring vad man använder för begrepp. Och symboler. Alltså luren på mobiltelefonen är ju ett ypperligt exempel på detta. Alltså vi gamlingar, vi vet att förr i tiden var det en fysisk produkt. Man lyfte luren för att ringa. Men barn idag, de har aldrig sett en sån. De fattar ju inte den symbolen. Liksom. Så att det är ett skifte. Då har vi en sista fråga här. Den kommer ifrån Viktor i Göteborg. Vilka färdigheter och kvalifikationer tror ni att producenter av produktinformation kommer behöva ha om 10 år? Det är en bra fråga. Ja. Verkligen. 10 år är ju kanske en kort tid, men det händer ju mycket nu. Alltså det händer oerhört mycket. Och som vi sa innan, om vi nu är i Internet of Things så finns det ju en vision för 2030 som är om 10 år om Internet of Senses där vi som människor ska uppleva med alla våra sinnen. Vad kommer det att ställa för krav på produkterna och på oss som beskriver produkterna? Det är intressant. Jag menar både internet och sensis, produkternas komplexitet, där vi pratar om automation för alla de här delarna gör ju att användarens omvärld och användning av saker och ting blir lite mer komplex och kanske inte blir så påtaglig som att det är färre fysiska produkter och så vidare. Så jag tänker mig att där blir det ju också en förskjutning från verkligheten som att jobba som teknikinformatör. Från att tidigare, åtminstone för en del teknikinformatörer, har kunnat jobba med att titta på produkten. Man utgår från produkten och vad den har för tekniska specifikationer och egenskaper och beskriver det. Alltså jag tror att vi kommer segla ganska långt ifrån det där teknikinformatören istället får titta på användarens situation. Och det är klart, det gör man idag också. Men de två är mycket närmare varandra. Så där tror jag att vi kommer hitta mer användaranalys och mer att titta på helheten för system och så vidare. Ja. Jättebra synpunkter, bra diskussion och bra frågor måste jag säga. Tack för att ni kom hit och tack för er som skickade in frågor. Som sagt, vi ska avsluta dagens program. Men om du vill diskutera frågorna vidare med oss eller har kommentarer om programmet, har andra frågor eller kanske vill vara med, då får du jättegärna kontakta oss på vår e-postadress informationtalks@sigmatechnology.se. Stort tack för att du lyssnade idag. Så vad har vi pratat om idag? Ja, i det här pilotavsnittet så har vi pratat övergripande om evolutionen av produktinformation. Dels med våra experter här i studion, Lise och Johan, och dels med en del frågor ifrån er. I kommande program så kommer vi fördjupa oss i en del av de här ämnena men också andra ämnen som vi nämnde tidigare. Och samtidigt behöver vi fortfarande er hjälp med att få in förslag på andra ämnen och frågor som vi kan ta upp i kommande program. Så stort tack för att ni lyssnade och tittade på detta idag och varmt välkomna tillbaka till Information Talks by Sigma Technology.